Tjena, tjena och kommer välkommen till ett helt nytt avsnitt av Euro Truck Simulator med Karol. Jajamensan, och idag ska vi faktiskt köra till England ifrån Valenciennes, vilket jag tror det är Frankrike eller någonting. Kommer inte ihåg vart vi slutade sist. Sist körde vi VR och då ska vi köra normalt. Jajamensan, vi ska köra till England, vi ska köra tågaxlar och vi får se hur det går, för vi kommer ju komma in i felvänd trafik. Det här kommer bli intressant. Så om du tycker om det ser, glöm att trycka på gilla knappen, dela, prenumerera och kika ner i beskrivningen där det finns lite schysst merch. Så kör vi igång. Jajamensan. Och jag ska först visa ekipaget, för jag har varit så dålig på att göra det på senaste tiden här. Jag måste ju visa det. Här är tågaxlar och hela kittet. Gudomligt, och vi kommer faktiskt köra så pass att det kommer bli dag. Och det här tror jag faktiskt att det kan bli sista avsnittet av vintertid i Euro Truck Simulator. Vi får se. Nu är det ju faktiskt 13 dagen och då ska vi slänga ut julen. Det är ju så det är. Så vi kommer kanske slänga ut vår fina julinredning eller hur vi kommer göra. That's about to see. Men just nu så har jag inga specifika planer som vanligt. Japp. Men vi beger oss, och den här gången så måste vi se till att inte hålla på och krocka och greja. För som ni ser, alltså, vi har inte gått plus på jättemånga avsnitt och den här körningen får vi så mycket pengar för. Vi får 139 000. Vi ska kunna köpa eget släp snart så att vi kan börja dra in riktiga pengar. Men den första, eller billigaste släpet kostar liksom typ 300 000. Så vi har inte riktigt kommit upp i de valörerna än. Men nu jädrar. Nu ska vi köra. Det här ska bli så bra. Det här ska bli så bra. Jajamensan. Det ska det. Så nu rullar vi mot oändligheten och vidare. Och som sagt, vi ska rulla in i England, så vi får se vad England har att bjuda på. Vad England vill ge oss, eller vad man ska säga. Det kommer i alla fall vara felvänd trafik, vilket kommer bli jävligt intressant på grund av att jag har noll koll på det. Typ köra fel håll i rondeller och hålla på och ligga på fel sida, så det kommer bli sketchy. Vi har typ aldrig riktigt varit i England, vad jag minns. Vi har varit typ en gång, tror jag. Och det tror jag till och med var under en livestream. Jag tror inte vi har varit det generellt i video. Det här blir intressant. Jag tänker vi tar den här omvägen till England. Här ska vi byta fil. Du får vänta. Vi tar den här lilla omvägen till England bara för att få in lite extra pengar. Och sen så åker vi ner igen. Typ. För målet som sagt är att vi ska till Portugal. Jag vet inte vad vi ska göra där, men vi ska dit. Och sen ska vi åka åt andra hållet. Sen ska vi åka upp och så, ja. Jag har en liten plan, ett litet mål för hur den här säsongen ska gå till. Det hade ju även varit kul att uppgradera lastbilen lite. Den har sett likadan ut väldigt länge nu. Typ en livery hade ju varit guld. Men ja, det har vi inte riktigt någon snygg uppblåst till. Så de här jädra tullarna. Folk är överallt och ingenstans. Japp. Och så ska man väl ligga längst åt höger, så slipper man väl stanna. Nej, vi måste stanna ändå. Här finns det inte ens någon betalautomat. Hey, Bobby Riva. My name is... Jaha. Hur tänkte vi nu? Skulle jag kunna få tränga mig in lite här? Nähä, skit i det då. Tjurpuppa. Jag hade ju tänkt att, alltså vanligtvis brukar man kunna rigga till höger, så brukar det inte vara någon bom överhuvudtaget, utan då brukar man bara kunna rulla igenom så brukar pengarna dras, men så var inte fallet. Jag försöker liksom, det knuffar mig in, men rulla in successivt här så vi... Wow, tjenare Berit, vad gör du? Hej! Hej Kenworth! Du har knappt stoppat, snyggt. Det var liksom typ så att jag nästan kramades med honom där. Jävlar vad nära det var. Och jag bara, nej, nu ska vi ta det försiktigt, för nu vill vi inte få några onödiga böter här. Men vi har inte fått några böter, peppar peppar. Ja. Vad är den här tullen ens till för land? Det är ju frågan det. Nu rullar vi. Och så kommer det en sån här jädra utfart här där folk brukar krocka och det brukar vara kaos. Så
Står en polis och blinkar. Är det någon som, nu är det någon som försöker smuggla sprit här. Inte bra. Blinkar har sig. Nu ska jag inte säga då ska vi se, för det gör jag så jävla ofta. Men vi ber oss, här är 70 så här. Ja. Tror att vi inte hade kommit upp i någon hastighet då. 30! Kompis, ska man krypa upp här? Nice, varför satte de 30 här? Hallå? Jag kör inte så där jättetungt, men jag kör tungt i alla fall. Så lite generösa borde ni väl ändå vara när det kommer till att kunna accelerera lite. Oops. Ja, oh, precis. Tänkte, nu får ju du lämna lucka åt mig här. Nej, jag tänker inte stanna i den där backen. Glum och drum. Fan vad det blinkar blått överallt. Lämna lucka åt mig. Tack, Beirut. Ja. Yeah. Hade ju kunnat drömma om att... Alltså, jädrar vad trafik alltså. Det var en som kommenterade om när jag körde i Tyskland att det var mycket trafik där i verkligheten också tydligen. Folk körde som idioter och small och hade sig på autobahn. Så bra visualisering där av Euro Truck Simulator eller ja, Pro Mods. För det var någon som skrev att det är lika kaos i verkligheten i Tyskland. Det är tydligen trafik överallt i Tyskland. Så det var lite roligt. Vad var det? Så det står poliser överallt. Poliser på varenda litet hörn. Här blir det tull igen. För bövelen. Här ska väl inte jag ligga, nej. Jo, jag hade säkert kunnat lägga där. Det såg ut som det. Jag vet inte. Avgift 147 spänn. Ska du ta upp bommen för mig nu, eller? Talade jag aldrig. Kanske jag inte gjorde. Är han full eller? Hallå? Jag får inte åka igenom här tydligen. De släpper inte igenom mig. Får vi byta fil här då. Prova nästa lucka. Jaha. Jaha, där var ett räcke. Det såg inte jag. Nej, det här vart inget bra. Alltså tullarna, jag fattar mig inte på dem alltså. Varför vill inte den här öppnas för? Nu då? Kom igen. Slut för övrigt, du måste betala 0 kronor. Du blir dum i huvudet på det där alltså. Den bara, du får inte komma igenom här. Du betalar, men ge fan i det. Vi behöver inte ha den. Har jag kört med den länge eller? Den stora fula GPSen. Det tror jag. Vi brukar inte köra med den, men så har jag gjort det idag. Inte för att jag tror att det är någon som egentligen bryr sig, men... Vänta, kör vi med rutan nere? Okej. Okay. Nice. Det har ju inte blivit nå kallt. Jag har mycket värme i hytten, vet du. Mycket gosig värme i hytten. 90. De här vägarna, de tycker vi om. Jag vet inte ens vilket land jag är i. Inte Frankrike i alla fall. Ingen aning om vart vi är. Jag har noll koll på det här, verkligen. Vart är det vi är liksom? Mycket lättare när man typ är i
Sverige och sådär, för då känner man ju igen vägarna. Gör man ju. Eller jag känner igen vägarna, men städerna. Nu har jag ingen aning om det liksom. Skit i att det kommer en bil. Ja, jag ska fram. Adaptiva fartåldern bara broms, broms, broms. Vi viker in här. Om jag gör det sakta så borde det inte vara... Nej, vi håller oss kvar här. Nej, det gör vi inte alls det. Om jag gör det sakta så borde det inte vara någon fara. Nej. Så, för vi ska ner här tydligen. Ja. Jaha, här är det stopp igen. Så jädra, polisen är på hugget här. Jo. Ja, sparkar sten. Japp. Fattas bara att han skulle stå och sparka på däcken. Och bara, du, de här sulorna, de är inte bra va? Du kan inte köra med de här, förstår du? Du måste bort med dem. Du får ingen bra grepp. Du kommer krocka om du kör med de här däcken. Japp. 90 fortfarande. Alltså, vi kör inte ens 90. Knappar jag har. Jag har ingen lysen på. Sitter vi och åker utan lysen? Måste titta. Justera lysen. Halvlys. Jag kör utan halvlys. Damn, that's rikskriminellt. Jävlar. Fängelsestraff nästa. Inte okej. Okay. Håller du på med kompa? Vilken tur att det bara är ett spel. 90, ja. Så var det. Det var det vi sa, ja. Oj. Ska vi ta oss ut här? Det är jävligt intressant. Och här ligger de och zigzackar bilar här. Se om vi kan. Tack så mycket du blå bil. Bugar och bockar. Det uppskattas. Åh, snäll, han bara släppte fram mig. Han bara, kompis, jag tycker om dig. Du får åka fram. Jag bara, ja, tack så mycket. Så ja, nu är vi på. Nej, vi ska av nästa. Jag har inte ens behövt byta fil. Går vi smälla. Nej. Vi hade inte behövt byta. Nu ska vi se... Ja, alltså de här vägarna, de är ju kaos. Både vägarna och trafiken är helt kaos. Ska vi se. Det är brutalt mycket trafik. Ja, nu ska vi åka tåg, tror jag. Sjukt. Vi ska åka tåg till England. Det har vi gjort förut i en video, vill jag minnas. Vi har gjort det. Ja, det har vi. Så jo, vi har varit i England på video. Här är det tågstation. Vart vi, eller där vi... Oh, jädra vad han tog ut kurvan. Kanske bara var som det kändes. Han var fortfarande på sin fil. Här ska vi se. Hur är det här funkar? Var det förra vi skulle ner på? Det här var jätteotydligt. Hur vet jag vart jag... Jag måste göra så här. Alltså GPSen är ju... Den visar ju inte så mycket. Det är nog förra jag ska ner på. Och nu har vi folk bakom. Åh! Ja.
Hur ska vi lyckas om vi viker ner här och sen typ på något sätt? Eller? Det här kan gå kanske. Okej, vi ska in i den här vagnen. Okej, det är lugnt. Det är lugnt. Ingen skada skedd. Så. Vi var i Frankrike. Okej, jag hade rätt. Till Folkestone. Folkesten. Vi ska till Folkesten. Nu är vi i Folkesten. Varför har vi ingen GPS längre? Det var väl hit vi skulle. Det var det enda alternativet som fanns. Vänligen håll till vänster. Ja, jo just det. Oj, vad gör jag? Vi skulle åt andra hållet. Okej. Ja, rattar vi åt fel håll. Det är klart vi gör. Försöker vi rätta upp den där. Men varför rattar jag åt fel håll igen? Är jag dum i huvudet eller? Det här kommer aldrig gå. Jo, kanske. Nej, nu kör vi in i det. Ja. Varför släpper de av oss åt det här hållet om vi ska... Fattar ingenting. Backa, det vet ni att det är inte min specialitet. Det suger jag på. Det är inte min starka sida att backa. Just saying. Så, nu. Nu borde det här gå bra. Då ska vi hålla åt vänster. Ja. Au. Nu ser jag GPSen som vi ska göra. Okej. Det var jättekonstigt. Jag vet inte hur många gånger jag sagt att saker är jättekonstigt idag. Alltså. Några gånger. Nu är vi på rättan väg igen. Är det ingen hastighetsbegränsning här eller? Tänker inte stanna. Och jag har sett att det är 97. Jag har sett att det är väldigt många som vill att jag ska bygga Fribergs djurtransport, men jag hittar ingen bra. Jag hittar bara sån här som bara någon som har målat en textur på ett släp. Det ser jättedåligt ut. Jag vill typ ha en sån där. Det är någonting som jag ska göra. Alltså en riktig 3D-modell. Men jag har inte hittat någon sån bra. Har jag inte gjort. 64, 97. Vad är det här? Miles per hour? Kanske, nej. Har de miles per hour? Nej, de har inte miles per hour. Nej. Tanke på att det är där som liksom kilo, alltså original kilo finns. Den ligger väl i England. Det är ju någon sån här kula som är exakt ett kilo. Borde väl kilometer finnas i England? Det här kommer bli jätteintressant. Får vi ingen krock i den här videon, då blir jag fan imponerad. Då blir jag impressed alltså. Om jag inte krockar en enda gång i den här videon. Och ja, du kanske tycker det är skitlätt att köra i England, men I've not done that. Fan, vi skulle behöva tanka det. Riktigt dåligt. Jag vill ha den här för att se exakt vart det ska åka. Skulle behöva tanka. Så nästa bensinmack får det bli att vika av. Får det bli.
Oj, kolla trafikstockningen där nere. Vad är det som händer här egentligen? Jag byter nästa fil också. Där kom krocken, ja. Men det var inte för att det var England, utan det var för att jag var ouppmärksam. Alltså, vad är det här? Kugelsprincipen? Åh, den finns inte. Det blixtlossprincipen heller. Fint väder. Men vad håller de på med det framme? Kör! Kör för fan! Skulle lagt med andra filen. Den här står ju tvärstill. Skiter i. Jag ska vika in. Jag skiter i. Nu kommer han bara pressa ut. Jag har varningsblinkers på. Vad fan är det som händer? Det var jättekonstigt. Jag vet inte hur många gånger jag har sagt det i den här videon. Alltså ordet är jättekonstigt. Eller orden jättekonstigt. Det har blivit ett x antal gånger. För det här är jättekonstigt. Ja, syns jag. Jag har i alla fall lyckats få en böter på grund av att vi har varit ouppmärksamma. Och inte för att det är England och jag har tänkt fel. 97? Damn! Det är som konstig hastighetsbegränsning. Men, vi accelererar. Fan vad man får gasa. Så inåt Norden. Men den som den här gör 97. Med det här lastet. Jo, det borde jag. Och generös med hastighet i England alltså. Very generous. Här ska vi ju vika av, så det var ens dumt att det ens accelererade så mycket. Ja, det var bromsarna nyper så fort jag... Alltså, den motorbromsar rätt brutalt. Men vad är det här? Så jävlar var det motorbromsar, ser ni? Den bara tvärnyper. Jag vill inte stanna här. Gå igen. Rödljus i rondell. Det ser man inte ofta, du. Men den som de har så i Sverige. Rödljus i en rondell. Väldigt konstigt. Där sa jag det igen. Ja, precis när lastbilen har stannat, vet du, då blir det grönt. Det där borde jag väl köra för. Ja. Där började jag fila omedvetet. Här ska vi rakt på. Det är grönt, det är grönt, det är grönt. Det var grönt, yes. Okej. Vi gjorde det, vi nailade den där. Men att köra åt fel håll. Vad skumt det är. Det är inte korrekt liksom. Nu kommer det någon sån här tull igen. Ser hur det går denna gång. Ja just det, var tanka. Men vi har inte åkt förbi någon macken va? Var det där allt? Var det där hela tullen? Nice. Vilken lättnad. Vilken lättnad det där var. Att den inte var mer avancerad än så. Eller ja, den där var väl egentligen mer avancerad än de här. När du betalar så åker en bomb upp och så. Den märker ju bara läst av automatiskt.
Det är nice. Jag får inte stanna. Det är jävligt konstigt. Pressar vi upp för backen här. Okej. Byta fil. Jag vet inte hur lång den här videon kommer bli egentligen. Det är typ 10 minuter. Ja, men den borde bli ungefär som de andra blir. Runt mellan 30 och 40 minuter. I guess. Ska vi ner här? Ja, det ska vi. Och så kommer en till sån här jättekonstig rondell säkert. Läskigt. Läskigt. Ja, det är det. Väldigt läskigt. Jag byter fil som vanligt utan att kolla. Du har gjort en avbetalning. Åh, just det. Jag trodde först jag fick en böter. Avbetalning på lån, okej. Det godtar jag. Men vi har inte gjort någon skada på min lastbil. Peppa, peppar, ta i trä. Vi kommer inte behöva reparera den här videon. Som vi fått göra alla andra senaste gånger. Ja. Grönt. Vad länge det var rött. Då ska vi se. Ingen aning om vilken fil vi ska lägga i. Om vi ska runt. Det märker vi. Hej, rödljusbart i det här. Eller hur, Rex? Han inte pratar man i den här videon. Och så har han inte kändes ju utanför, stackars boben. Han ser så nöjd ut hela tiden. Rör sig inte ur fläcken. Som sagt, jag tvivlar faktiskt på att han ens lever. Ska vi igenom och grönt. Järå! Åh, nice, nedförsbacke. Det tycker vi om. Då får vi fart. Ja, det hade varit ingen dunderfart, men... Fart vart det i alla fall. Precis när vi når 80 kommer de säkert bara... Nej, nu ska du svänga, eller du ska bromsa, eller du ska äta kiwi. Hur äter ni eran kiwi? Med skal eller? Det kan inte jag göra för jag är allergisk mot kiwi. Jag trodde inte det var en grej att man käkade kiwi med skal. Fett weird. But some people do. And some people don't. Håller på att få slut på bränsle. Se till att besöka en bensinstation. Ja, men vi har ju för fan inte mött någon bensinstation. Nu ska jag för bävelen kunna tanka då? Inte varit en bensinstation på 70 mil. Jag vet om att jag börjar få såstorsk. I know that. Det är ingenting som jag vill utsätta mig för. Det har inte gått att tänka. Nej. Cold Jester. Nu börjar det bli lite... Eller ja, det är inte... Kör på reserven. Nästan på AdBlue. Söker man sig... Ja, men vad fan, det är väl ingen... Jag slut på soppa, då borde jag väl ha slut på AdBlue, eller? Men nej, det är inte samma. Får jag bara... Men då måste man tanka AdBlue. Det gör han det automatiskt. Jag tror han gör det automatiskt. Annars hade det nog varit... Lite tydligare med det. Då hade du nog haft en mätare för det också. Jag vet inte hur det där funkar. Aldrig bekantat mig med AdBlue IRL heller. Jag vet vad det är. Det är ost. Oj, nu har den...
Fast den inte har varit avstängd allt för länge. Det vet aldrig jag liksom. Men jag tänkte precis säga att har ni kollat fram till nu så kan ni ju skriva fel sida. Nu kollar fram till nu i videon. Om ni kollar så här pass långt, då kan ni skriva fel sida. Det tycker jag blir bra. Jävlar vad det blåser ute. Helvete. I verkligheten alltså. Kolla precis ut. Den värsta väggen av snö. Vad fan? Tror att man inte ska ut idag. Böter för felaktig ljusinställning. Får jag inte köra halvljus i England eller? Oj. Jag har ingen aning om sånt där. Tror vi får böter för det igen. Jag har ingen aning om hur det där fungerar. Skriv nedanför. Snarkni. Skriv nedanför vad det är som jag gör fel med ljusinställningarna. Får jag inte extra ljus? Får jag inte halvljus? I don't know. Eller har jag inte halvljusen på? Varför har allting stängts av, kompis? Full eller? Fattoria veljes. Jag har inte soppat till att stå så här, så ni får gärna rulla även om det är rött. Tack. Förstå vad som är verklighet. Vad är skit i om det är rött? Jag har soppat torsk. I need to do this. 30 in-game minuter kvar. Interesting. Den här åkturen, den var inte dålig du. Varför bromsar han då? Vad ballnitar. Det där var inte snällt. Det var ett problem för mig att rulla iväg. Det där var inte snällt gjort. Varför gjorde han så för? Vart jag läche. Oj. Mycket trafik idag alltså. Mycket böter. Tänker jag lägga mig här, för det var bäst sist. Mycket trafik. Varför alla varnings... Nej, nu skiter jag i det här. Alla varningsblinkers och grejer på det här. Här orkar inte jag med. Nej. Här har inte jag tid med. Jag har inte soppat till att stå i en sån där bilkö. Där de dessutom kunde åka. Ni såg, jag kunde köra lätt som helst. Då kan väl de också göra det. Eller? Am I wrong? Maybe I am. Så, 15 minuter kvar in-game tid. Jag tror så hoppan kommer räcka precis. Och vi börjar även bli trötta. Alltså, kolla hur kaos där nere på mätaren. Jag är trött. Jag slår på soppa. Men. Lastbilen är helt. Och släpet. Peppar, peppar. Jo, vad gör de? Har de krockat det? Vad är det för fel? Vad är det för fel på England alltså? Jag tror det är min trafikmod som inte kommer överens med England. Tror jag. Okej. Okay. Vad är det här för konstig... Men mer såna jädra rödljusrondeller. Har de rödljus i alla rondeller? Det är ju bara jättekonstigt. Varför ska de ha rondell om du ska ha rödljus i det? Jag fattar inte grejen. Är det så i verkligheten också? Att de sätter rödljus i rondeller i England? Jag vet inte, jag har varit i England en gång. Men det var typ så här. Kan det vara nu? 15 år sedan kanske? Och då åkte vi bara igenom England. Vi skulle... Vi mellanlandade i England. Vi skulle typ... byta flygplats. Så då fick vi åka igenom en stor del. Eller något sånt. Jag vet inte ihåg exakt. Och den gången fick min första panikångestattack. Stress. Inte bra. Ja, vi ska in här va?
Japp. Japp, japp. 40. Fan. 60. Varför? Ah, är det majs, bro? Det är det. Jag vet inte. Det är i alla fall jättefel det här. Och jättekonstigt. De fokuserade. Fokusera på att köra på fel sidor av vägen. Är vi framme nu? Och vi har såstorsk. Alltså det är inte mycket. Åh. Höll jag på att svänga in på fel. Åh fy fan. Höll jag på att köra in på fel sida av vägen. Fan, stressresa. Får vi se. Jag tar det försiktigt. Ja. Kan man lugnt säga. Ja. Godse kom fram i alla fall. Så, koppla loss. Experience beats all. 139 000. Jävligt mycket XP. Nice, level 7. Du är bara last, boom. Har max på den, det är bra. Om du tyckte om du såg den här videon får du absolut inte glömma att trycka på gilla knappen. Dela, prenumerera, kika ner i beskrivningen. Där finns lite schysst merch. Folk kan även inte fundera på att du kan bli medlem också. För att så fort du inte lägger extra så får du vara med i min Discord också. Så hörs vi nästa video. Tack och hej, lärde på steg. Booyah.